Startbilen rullar. Det är klart andra. Klart för startup 2. Löbel 1. Då har vi 12 där bakom startbilens vingar på väg fram till distansen 1640 meter. Och det är cirka 100 meter kvar. Sen har gått snabbt nummer 2 20. Går till täten. Här kommer hästar utifrån bland annat 8 Innes Fri. Mellan hästar där är också nummer 6 Global Office. Nerryggledaren som är 2 i Gucci för nummer 5 som är Mr. Concept. Packas tillbaka i spåren. Det gör 8 Innes Fri. Det är nummer 2 i Gucci som leder. På väg fram till 5. Ett halvvarv som de går på 11,9. Ryggledaren 5 koncept. Sen följer utvändigt ledaren nummer 6 Global Office. Vi har sen 7 Stil andra ut ytter. Den 4 Randins konsort. Sen följer nummer 3 Cash M Online som de då 4 i andra spår. Sen har vi nummer 10 Expected. Och så är vi då ute på svarvet. Då var nummer 3 Cash M Online via 3 år. Fortfarande så leder nummer 7 Sälvstil går då från andra ut via 3 spår. Leder det gör ju då allt jämfört nummer 2 i Gucci som går varvet 14,0. Vi närmar oss stackkurvan. Det är 7 Stil som kommer fram som andra häst. Fall tillbaka för 6 Global Office, 5 Mr. Concept kämpar invänt som tredje nu. Vi har i spåren 3 Cash Line och en längre ut kanske vid ett fjärde. Häst nummer 10 Expected. Men fortfarande leder Truls Andersen med nummer 2 i Gucci. Det är Rally Steel som är den hästen och ska väl komma till Lamfanfall i början på upploppet. Fortfarande Gucci som leder. Där 7 Stil försöker att komma lite närmare. Det är 100 meter kvar till Martin Mål. Fortfarande nummer 2 i Gucci som leder. Kommer väl att lida undan och vinna Lundbergens första avdelning. V4-2. Dag nummer 2 i Gucci. Resultat, andra löpet, V4-4-2, löpel 1, här nummer 2 i Gucci och Truls Andersen på tiden 1.13.6. Hästen är tränad av Truls Andersen, den är regnad av travtränaren Håkan Eriksson Aktiebolag och uppfödd utav Håkan och Ulla Eriksson. Kli nummer 2 alltså. 2 nummer 7, Särstil och 3 var nummer 5, Mr. Concept. 2, 7 och 5. Ja, då vinnarna åker igen. Han var här onsdag så vann Truls Andersson och sen upp i Gucci i bländande författning, tycker jag personligen. Vad tycker du själv? Form och allihopa tycker jag också är fint, men jag vet inte så det är helt nöjd med stilen då. Han blev behandlad efter nästa start, men jag hoppas att vi hade hittat det felet. Men den spelade kanske lite grann fint, men som sagt var formen känns perfekt. Du var ju lite inne på att han kunde öppna rätt så bra, men att han var så snabb. Han är här kvick i bin och trivs egentligen rätt så behagad så där var. Men det är också en stor häst och det kanske inte säkert att han flyttade till 110%, men det var i alla fall
minuter efter lopp 4. Grattis. Tack.